Från det så ska det hända en sak här nere på isen. Det är nämligen så att vi har pratat en hel del om Chris Abbott. Och han pratade också i intervjun som jag hörde för några minuter sedan om den speciella händelse som händer här idag på isen. Det är nämligen så att hans bror Cam Abbott kommer att hyllas för sina insatser i Luleå-tröjan. Och han gör det alltså med sin bror stående på andra sidan på isen i en HV71-tröja. Cam Abbott spelade 6 säsonger i Luleå även om han inte kom till spel säsongen 2011-2012. Han hann med 269 matcher i SHL och slutspel, sammanslaget 140 poäng. Spelade i tröja nummer 24 och kamperade som oftast ihop med sin bror Chris Abbott. Där såg ni broden. Klart en mycket speciell känsla för honom att stå här och se de bilder som rullar. Den här var som fick avbryta sin karriär på grund av de smällar han fått mot huvudet och hjärnskakningar. Det säger så mycket om det här. Ni ser känslorna från Chris Abbott. Där han bror Cam hyllas. Värmande att se sån kärlek mellan två bröder i den tunga stund som vi just hyllade med en tyst minut. Sportchefen Lars Osten Bergström står redo att få några ord från Cam Abbott. Du kom till vår förening för säsongen 09 tillsammans med din broder Chris. Vi hade 6 fina år tillsammans. Så du var en duktig spelare. En otrolig passion för din uppgift och en väldigt, väldigt proffsig idrottsman. Du var dessutom en enormt god och fin ambassadör för vår sport och för Luleå Hockey utanför rinken, där du alltid uppträdde på ett föredömligt sätt. Vi är otroligt stolta och tacksamma att vi har fått ta den här tiden. Du kommer alltid tillsammans med din broder på en stor plats i våra Luleå Hockey-hjärtan. Chris har gått fram och omfamnat sin bror. En otroligt kärleksfull bild. Fina bilder att se i en så mörk dag som det har varit inför med händelserna i Paris som skedde igår. Det är inte fint att se kärleken mellan två bröder på det här sättet.